Hej! I den här videon lär du dig att tala svenska utan att översätta. Du hör enkla svenska meningar och säger dem direkt efter mig. Så tränar du din hjärna att tänka direkt på svenska. Jag säger varje mening 2 gånger så att du kan hänga med. Förresten, jag har gjort min första bok. Den hjälper dig att prata svenska i riktiga situationer. Du hittar länken i kommentarerna. Är du redo? Jag tänker direkt på svenska. Jag tänker direkt på svenska. Jag översätter inte i mitt huvud. Jag översätter inte i mitt huvud. Jag talar i enkla meningar. Jag talar i enkla meningar. Jag talar långsamt och tydligt. Jag talar långsamt och tydligt. Jag gör fel och lär mig. Jag gör fel och lär mig. Jag är modig när jag talar. Jag är modig när jag talar. Jag övar varje dag. Jag övar varje dag. Jag håller mig fokuserad. Jag håller mig fokuserad. Jag håller mig lugn. Jag håller mig lugn. Jag är i nuet. Jag är i nuet. Jag ser ett bord. Jag ser ett bord. Jag hör ett ljud. Jag hör ett ljud. Jag beskriver vad jag ser. Jag beskriver vad jag ser. Stolen är brun. Stolen är brun. Ljuset är starkt. Ljuset är starkt. Fönstret är öppet. Fönstret är öppet. Idag är det kallt. Idag är det kallt. Imorgon blir det varmt. Imorgon blir det varmt. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Jag dricker vatten. Jag dricker vatten. Jag går hem. Jag går hem. Jag läser en bok. Jag läser en bok. Jag skriver en mening. Jag skriver en mening. Varje dag blir jag bättre. Varje dag blir jag bättre. Jag känner mig trygg när jag talar. Jag känner mig trygg när jag talar. Svenska blir en vana. Svenska blir en rutin.
Jag använder svenska i vardagen. Jag använder svenska i vardagen. Jag ställer enkla frågor. Jag ger enkla svar. Jag talar i korta meningar. Jag talar i korta meningar. Mitt ordförråd växer varje dag. Mitt ordförråd växer varje dag. Repetition är viktigt. Repetition är viktigt. Jag litar på mig själv. Jag litar på mig själv. Jag lär mig steg för steg. Jag lär mig steg för steg. Jag lyssnar noga. Jag lyssnar noga. Jag beskriver min dag. Jag beskriver min dag. Jag beskriver min omgivning. Jag beskriver min omgivning. Jag pratar om mina känslor. Jag pratar om mina känslor. Mitt mål är att tala flytande. Mitt mål är att tala flytande. Jag håller mig motiverad. Jag håller mig motiverad. Jag håller mig fokuserad. Jag håller mig fokuserad. Jag ser mina framsteg. Jag ser mina framsteg. Jag fortsätter bara. Jag fortsätter bara. Jag använder enkel vardagssvenska. Jag använder enkel vardagssvenska. Jag talar spontant. Jag talar spontant. Jag formulerar en tanke. Jag formulerar en tanke. Jag tänker på meningsbyggnaden. Jag tänker på meningsbyggnaden. Jag lyssnar noga. Jag lyssnar noga. Jag säger direkt efter. Jag säger direkt efter. Jag vinner trygghet. Jag vinner trygghet. Jag behöver inte vara perfekt. Jag behöver inte vara perfekt. Jag är avslappnad när jag talar. Jag är avslappnad när jag talar. Min hjärna tänker på svenska. Min hjärna tänker på svenska. Jag kopplar ord snabbt. Jag kopplar ord snabbt. Jag hittar ett uttryck. Jag hittar ett uttryck. Jag för ett enkelt samtal.
Ja, för ett enkelt samtal. Jag talar utan rädsla. Jag talar utan rädsla. Jag talar naturligt och fritt. Jag talar naturligt och fritt. Jag träffar en vän. Jag träffar en vän. Hur mår du? Hur mår du? Jag mår bra. Jag mår bra. Har du tid idag? Har du tid idag? Ska vi ses? Ska vi ses? Var ses vi? Var ses vi? Vilken tid? Vilken tid? Jag kommer klockan 8. Jag kommer klockan 8. Kan du hjälpa mig? Kan du hjälpa mig? Vad tycker du om det? Vad tycker du om det? Det är en bra idé. Det är en bra idé. Jag håller med. Jag håller med. Jag har ett problem. Jag har ett problem. Vi ses senare. Vi ses senare. På morgonen är jag lugn. På morgonen är jag lugn. Jag dricker långsamt mitt kaffe. Jag dricker långsamt mitt kaffe. Jag öppnar fönstret. Jag öppnar fönstret. Luften är frisk. Luften är frisk. Gatan är fortfarande tom. Gatan är fortfarande tom. Staden vaknar långsamt. Staden vaknar långsamt. Jag börjar mitt arbete. Jag börjar mitt arbete. Jag gör en enkel uppgift. Jag gör en enkel uppgift. Jag tar en kort paus. Jag tar en kort paus. Jag går några steg. Jag går några steg. Jag dricker ett glas vatten. Jag dricker ett glas vatten. Jag tänker på svenska. Jag tänker på svenska. Jag håller mig fokuserad. Jag håller mig fokuserad. Jag gör framsteg varje dag. Jag gör framsteg varje dag. På kvällen är jag nöjd.
På kvällen är jag nöjd. Väldigt bra jobbat. Du har pratat svenska idag utan att översätta. Så tränar du din hjärna att tänka direkt på svenska. Var lugn, tala högt och stressa inte. Små fel är normala och hjälper dig att lära. Öva några minuter varje dag. Det är viktigare än att vara perfekt. Gillar du videon? Ge mig en tumme upp och skriv en kommentar. Berätta om du redan pratade utan översättning idag. Prenumerera på kanalen och öva vidare med mig. Vi ses i nästa video.